Ja, ja, men jag tror att det är rich white people culture. Du kan inte se någon från Rinkeby och bara, bror, vi ska dit. De är tjock och trevliga. Kastar på golv och grejer. Har du varit på Arlanda? Det är först Zlatan, Samsung. Sen det är Zlatan och Philips. Sen det är Zlatan. De bara, vad landar du? Terminal Zlatan. Sverige, vi har samlats återigen en måndag för att producera Sveriges enda talkshow. Då är vi igång. Mitt namn är Anis Donomina och med mig i örat har jag min persiska vapenedragare Behruze Badri. Säg något då. Vadå, kan du sjunga på persiska en gång? Varför då? Shelelelelej. Lelelelejkat. Lelelelejkat. Du blev portad från Ekerö precis. Nej, nej, nej. Kul att vara här. Det är dags för ditt avsnitt. Och idag, mina damer och herrar, är det inte vilket avsnitt som helst. Men innan vi ger oss in i det vill jag bara säga hej Berus, hur är läget? Det är bra, hur är det själv? Det är bra, det är bra. Jag tog bilen hit. Ja, fan, hur känns det? Körkort? Bra, bra. Äntligen. Jag kör bil. Taxi, vart ska du? Jag körde hem min mamma igår. Det var väldigt fint ögonblick. Mm. Hon var väldigt stolt. Du har märkt att jag börjar köra cykel nu sedan du tog körkort. Ja, jag vet. Du vet varför? Ja. Ja, det är för att jag är rädd för att vara ute i trafiken. Nej, det är för att du har paraknas. Vill du låna pengar sen till mig? Men idag har vi fin besök, mina damer och herrar, utav en man. Som jag har så här sagt i typ 3 år. Bara, bro, vi ska göra något på YouTube snart. Så det är lite pinsamt att det tog oss 3 år. Men nu är han här. Han är en man med 3 barn i bagaget. Han är programledare. Han är komiker. Han är skådis. Och Jonte också inkluderat i manus att han bor i Solna. För det kände han... Vad viktigt. Vill du säga någonting om det, Jonte, innan vi bjuder in våra gäst? Jag älskar Solna. Du älskar Solna. Tjena Solna. Mina damer och herrar, här kommer han. Kodjo Akkor. Ska du komma eller? Kodjo Akkor. Vänta, förlåt. Okay. Vi tar en gång till. Jag kan inte associeras med en specifik kommun. Okej. Okay. Okay. Så vi kan säga Solna. Skriv Solna med omnejd. Okay. Han är från Solna. Jonte, du får älska, vänta. Jonte, du får älska Solna. Men jag kan inte älska en kommun. Jag är partisk. Okej. Kan vi se Frösunda? Han älskar norra Stockholm. Han älskar Solna, men det finns också andra kommuner han får älska. Välkommen i Kolja! Ja, men gud, tack. My guy, välkommen. Tack. Slå dig ner. Välkommen. Äntligen! Som Jesus väntar. Christ, ni tog KSI innan mig alltså. Ja, men vi var tvungna att lägga nivå innan vi hämtade dig, ja, därför. Vi hämtade warm-up till dig. Ja, hur känns det? Det känns bekvämt faktiskt. Härligt. Ja, jag känner mig förärad att få vara här idag faktiskt. Men du är en otrolig man. I 3 år har du teasat mig. Ja, varje gång jag har varit på besök på morgonpasset. Jag bara, Kodjo, vi ska göra. Och jag har haft såhär, olika grejer som såhär, första gången jag bara, vi ska reagera på hemliga beundrare. Sen andra gången jag bara, vi ska reagera på mitt ex. Fjärde gången, vi ska lösa problem. Hamma, vi hör av oss. Ja, vi hör av oss. Ja, alltså, det finns flera YouTube-kanaler. Men det har varit den här personen som man dejtar och säger, man bara, men när ska jag sova över? Vi väntar lite. Jag vill bara, jag vill liksom att det ska kännas rätt. Man bara, med respekt. Jag behöver vänta. 3 år. Ja, men det behövdes att du ska lämna public service för att du ska komma in. Det var då. Det var då. Men jag är glad att efter 3 år ska ni äntligen få sova över hos varandra. Ja, det glädjer mig. Det glädjer mig. Ja. Vi kan ju prata om morgonpasset med en gång. Okej, shoot. För att morgonpasset är ju, det är mycket större än vad jag visste att det var. Tack. Alltså först jag ledde det. Är det för folk som heter det dygnar som kollar på det? Berra, han går och vaknar 11.30, brorsan. Han vet inte vad morgonpasset är. Jag öppnar dörren. Ja, nu vi har vetat det. Är det för folk som dygnar? Ja, det är efterfestprogrammet. Ja, det är för folk som sitter på Inferno Online som är på väg hem. Sen skakar jag på Red Bull. Bara, så var det liksom en låt med bringer. Kör du like, är det bra? Jag sitter på Inferno, vet du. Vad gör ni? Ni vaknar. Men hur länge har du lett morgonpasset? 14 år blir det. Nej, jävlar. Du skämtar. Jag vet, ni gick i skolan då. Han var 36 då. Berra var på White Room då. Innan vi ska prata om, för du ska ju sluta på morgonpasset. Yeah. Och vi ska prata om det också. Men innan så vill jag bara, efter 14 år. Yeah. Vad är det bästa och det värsta med att ha sänt Sveriges bästa morgonradioprogram? Tack för att du säger det. Det finns andra morgonprogram som också är bra. Men vad är det bästa och det sämsta? Jag skulle säga att det bästa är att jag har haft förmånen att träffa jävligt mycket coola gäster. Jag tror det värsta är att jag har haft förmånen att träffa jävligt mycket konstiga gäster. Alltså det är verkligen både och. Kan du berätta vad som är en cool gäst och vad som är en konstig gäst? Alltså för mig,
Och då liksom, ja det är statsministrar och ja det är så här, du vet, Nobelpristagare, whatever. Anis Dondemina. Och så vidare. Alltså Amerimal, du vet. Jag har pratat med folk i, du vet, suttit live med statsministrar och politiker och forskare och bla. Men det största för mig, absolut största någonsin, det var när vi hade han som spelade C-3PO i Star Wars. Det var en sån här, du vet, oh my god, för jag är liksom supernörd. Alltså, och jag tillhör kategorin av nördar som, du vet, när det var liksom någonting som du blev mobbad och utsatt för, inte något som alla kunde vara. Innan det var trendigt. Ja, men förstår du? Innan det var trendigt, innan man sa, men gud, jag är fotbollsnörd. Utan när nörd var så här, någonting som man sa, jag är nörd. Mm. Och hade en secret code som man var så här. Du klädde ut och grejer. Ja, ja. Och så, innan Halloween blev en grej, då var jag en nörd. Men han som spelar, han låter ju som en robot och sånt. Ja, eller det är ju en röstgrej. Ja, men... Ja. Så här, var det lika coolt när han pratade som vanligt? Ja, men alltså det var nog bara... Jag tror att det var så här situationen av att liksom så här, växa upp med en film som jag kollade skitmycket när jag var liten. Också så här för att någonstans blev det min tillflyktsort. Att liksom kunna sitta och titta på någonting annat som inte påminner mig om min vardag. Och att då, så här, flera år senare, kunna sitta som vuxen med en av personerna som är med och skapat den här liksom fantastiska världen som var så viktig för mig när jag var ung. Mm. Var en jävligt konstig, så här, du vet, cirkelsluten, komma tillbaks till liksom så här, typ, jag vet inte, du vet, att man nästan ville gå tillbaks och säga till en själv, liksom, att säga, vet du vad, bara ge lite tid, den här nördgrejen kommer bli skittrendigt, va? Ja, jag vet, det låter helt sjukt. Men det kommer bli skittrendigt, och då kommer du kunna sitta med den här snubben och vara stolt och bara äga din nördighet, och alla andra kommer tycka att det är coolt på något sätt. Men det låter otroligt, jag vet, lilla Kodjo, det låter otroligt, but that's the future. Och just det, Trump blir president. Hejdå! Men vi har tagit fram en bild på han, Anthony Daniels. Yep. Var det någonting från den konversationen som du tog med dig? Jag vet inte om du säger nej nu, för det är liksom... Nej, men vet du, jag var, alltså jag var... Det var bara starstruck, eller? Jag var super starstruck, ja. Och att för mig när det liksom, i ett sånt sammanhang när man också ska vara professionell på något sätt. Jag kände samma sak när vi intervjuade Peter Stormare också, att man är så här, nu ska jag vara ett proffs. Och liksom inte sitta och vara så här, oh my god, this is god, oh my shit, oh my god. Utan man bara var så här, du vet, oh, so tell me about the role and what's it so important? What was the... Jag vet vad jag tog med mig. En sak som jag tog med mig, det var att han tyckte att Star Wars 1, 2, 3, som bland Star Wars community är de sämsta, var ändå bra. Och att en karaktär, Jar Jar Binks, inte var så farlig. Och jag var så här, you one crazy motherfucker, I like you. men det var typ det. Men alltså det var en sån här stor, stor grej för mig. Att säga, fan, här sitter man ändå och liksom pratar med en människa som... har varit en del av det här, och det var skitmäktigt. Finns det någon som du kommer ihåg som du har intervjuat på morgonpasset som, där du bara säger, vad är det här för något? Ja, men den här personen har för mycket makt och kan krossa min karriär. I don't have Kanye money. Jag har liksom inte råd. Jag har inte råd att gå från miljardär till miljonär, förstår du? Jag är inte ens miljonär. Jag kommer gå från fattig till ännu fattigare. Så ja, det finns. Okay, men vi sparar, vi kan ta det off-cam. När jag har en miljard, då kan jag då bjuder vi tillbaka det, och så kan du rasera hela kontot. Exakt. Ja, jag måste bara fråga, alltså, är du... Har du sett någon sån här Star Wars-grej? Jag är fan lite utanför, alltså, den Star Wars-grejen. Man kollade på Star Wars när man var liten. Jag kollade fan aldrig på Star Wars. Vad heter den första? Stjärnornas krig. Ja. Det är det. Och så den här liggande texten som också... Vet du, lite kuriosa parentes där. För dig som inte har kollat. Grejen är så här, tydligen var det så att George Lucas, Steven Spielberg, Martin Scorsese och några andra sådana här jättestora och tunga namn idag bodde i ett kollektiv och gjorde film tillsammans. Och då satte man upp och pratade och höll han på att förklara Star Wars, sin idé. Och då sa supposedly en av de här, jag vet inte om det var Scorsese eller Brian De Palma, men någon av de här liksom tunga gamla regissörsnamnen var så här, jag fattar inte grejen, vadå, det är en snubbe som bor i rymden, har ett svärd, han räddar någon brud, han bara, allt det här är skitkonstigt. Han bara liksom så här, för du måste ha någonting som förklarar vart vi är. Annars fattar man ingenting. Annars är det bara, okej, det är rymdskepp och de håller på att skjuta grejer. Utan ge oss någonting bara så att man fattar storyn. Och där föddes den här jättelånga texten som man ser i början av varje film. Så att man förstår vart man är liksom. Men jag får känsla att Star Wars är lite så här, ibland det känns lite så här childish. Det är såhär, du. Alltså förstår du? Ja, det är 100%. Lite så här, ja. Ja, men nej, det är 100%. Men det som jag tror är tilltalet när man är liten är, det är en snubbe som är sämst. Han är ganska meningslöst. Han har liksom, han bor ute på en bondgård. Han är liksom en loser. Men det visar sig att han är the great savior. Och vem kan inte sitta och säga nämnt sig med den där känslan av att säga, det finns nog ändå ett större kall för mig. Det finns ett större uppdrag för mig att utföra än att bara i mitt fall sitta i Vallentuna och vara mobbad på rösterna. Och att det är det som jag tror blir lockelsen med Star Wars för alla som ser i en ung ålder. Att så här, det finns någonting för dig där ute. Du måste bara hitta det liksom. Och tro på the force för att du ska kunna ta dig fram liksom. Bara han tror på The Persian Force. The Persian, The Persian. Tadig, jag tror på Tadig. Jag tror på Shishlik.
Jag tror på KBD. Jag tror på the power of KBD. Prata inte med mig om någon jävla E-Force. Jag tror på E-Force. Det tror jag på. Jag tror på E-Force. The power of KBD. Ja, power of KBD. Du tar lite citron. Det är saffron. Jag tror på. Jag bryter inte alls. Men det är jävla tro. Jag tror på Persis saffron. Inte den här jävla butik du köper färdig. Det ska vara trådar. Du ska vara lite bra med. Du ska vara trådar. Du mortlar dig själv. För du vet inte vad de är svenska de gör med den jävla saffron. Vet du vad är världens dyraste krydda? Saffron! Exakt. Det är färdig, det är gurk med skit. Ja. Det är spännande för att färga gud. Vad hade inte bara kunnat vara persiska Han Solo? Han behöver 3 centimeter bara. Sådär där. Bro, det där var det sjukaste jag hört om. Det var Persia and Force. Det var det. Man ska ha i Bibeln. Amo Force. Amo Force. Amo Force. Amo Force. Look, you have come to me. You have a problem with me. With some kind of a dark invader. I don't understand. Sit down. Den slutar också såhär. Den slutar också såhär. Såhär slutar den. Farzan, I am your baba. Shit. Men vi ska gå, vi ska gå vidare. Vi ska gå vidare. Jonte våran producent Jonte. Han har tagit fram vi ska prata om Vakna med The Voice. Just det. För du har något klipp här Jonte. Men det jag var intresserad av bara var, alltså för när han har gjort det så länge eller morgonradio i olika former och vakna. Hur vad gjorde du liksom, när du började med det? Det var typ runt 2007-2008. Vad hade du för roll då? Morgonpasset 2009, innan det 2007 var The Voice. Vad gjorde du 2007? Då var jag med i, det fanns något som hette The Voice TV. Kommer du ihåg att vara med The Voice med Jakob? Ja, ja. När de gick i TV, då, Jakob Ökvist var sen, Voice TV, deras dåvarande programledare, han skulle sluta. Som jag själv gör idag. Och då var de såhär, vi behöver en ny programledare. Och då fick jag först ett program som hette Kodjos värld. Som gick på Voice TV i en säsong. Och sen la de ner hela kanalen, så den effekten hade jag. Starkt. Men när jag hade gjort det, då var de såhär, men vi kommer, och då kom min dåvarande chef Bo till mig. Och bara såhär, vi har helt ny teknik. All right? Och det du kan göra är att du har en kamera. Och vi kommer kunna skicka signalen från kameran direkt in till TV så att det är live. Och jag bara såhär, vad menar du? Han bara, ja, alltså såhär, vi kan kalla det ett livestream. Och jag bara såhär, what do you even mean? Alltså hur ska det här fungera? Vadå? Så jag har en kamera, han bara, ja. Och så finns det en liten dosa bak, den slänger du på. Och då kommer du kunna filma och prata med folk live. Och så kommer vi liksom skjuta in det rakt in i studion, i TV-sändningen liksom. Så gjorde jag inslag varje morgon, typ mellan 5:30 eller något sånt. Så skulle jag liksom intervjua stockholmare. Turns out, stockholmare är inte jättesugna på att en random black dude med en kamera som kan streama live. Ska liksom hålla på och intervjua dem på morgonen. Så det var ett enormt haveri alltså. Men var kändes det här? Det kändes på The Voice TV. Alltså, okay. Var såhär, egentligen var ju tanken att snacka med folk. Och då såhär, du vet, 05:30, man bara, hej, jag har en kamera, jag streamar live. Och vad fan är streama live för någonting? Man bara, I don't know, men min chef har sagt att det är något man kan göra. Okej, men Jotun, berätta då. Vad är det för klipp du har tagit fram? Kodjokam. Nej, det var min intro-låt. Var är du någonstans? Mitt ute i festmörkret? Nej, jag står ju fortfarande i kö här. Du står i kö utanför Sturekompaniet? Ja, men det roliga är att det är ju någon som har hakat på min... Ursäkta, hur länge du står i kö här? Tja, jag står ju här nu klockan 8 på morgonen utanför Sturekompaniet och stått här typ sen i tisdags. Sturekompaniet har stått här typ sen i tisdags. Saken är, Beros fyller år imorgon så man måste ju börja planera tidigt. Men jag vill först och främst säga att allt det här med krogdiskriminering, det är inte rasism. Folk tror att det handlar om rasism, men det är inte det. För saken är, när Abdullah och Mahmoud står i dörren så är de minst lika odrägliga som Stefan och Pelle. Och grejen, du kan ju fråga, okej, men vad gör det här så tidigt? Saken är, måste göra stakeout, lite special apps. Har suttit och kollat här nu, som man kollar här vid Sturekompaniet. Så saken är, vi kommer ju ha några somalier med oss och de kan ju lätt bara sväva upp i fönstret och se till att vi kommer in därifrån. Jag har också fått reda på lite glada nyheter. Vi har några infiltrörer. Vi har lite people on the street, som man brukar säga. Inga vakter, men jag har fått veta att Carlos och Juan kommer jobba i köket. Så vi har några diskplockare som öppnar bakdörren. Vad mer kan man göra? Det är det här vi måste göra för att kunna få komma in. För du vet, I have a dream, som Martin Luther King sa. I have a dream att en dag så ska vi få dörrvakter i Sverige som har IQ-nivå högre än en 5-åring.
I have a dream att en dag så ska svenskar och invandrare kunna stå hand i hand och gå in i klubben tillsammans. Istället för att vi skulle behöva gå in genom bakdörren. Helt ärligt, det var lättare för mig att smuggla in mig själv i Sverige än en nattklubb. Ja, det är roligt. Alltså, Ahmed Ben har också varit med längre än vad man tror. Alltså. Mm. Ja, men alltså, han började efter jag hade varit uppträtt på våran skola som vi pluggade på. Och då sa han att han ville börja köra stand-up och då fick jag en tid åt honom. Och sen har vi liksom haft kontakt sen dess. Ja. Men det var basically det jag gjorde på morgonen. Jag tvingade liksom alla mina kompisar som hjälpte göra stand-up med att vara med i min livestream på morgonen. Och så fick de göra sin grej liksom. Men jag har en fråga här som är mycket intressant. För du har ju liksom jobbat med morgonunderhållning väldigt länge. Mm. När skulle du säga att du går upp på morgonen? Gud, vilken intressant fråga. Tack. Jag har frågat honom. Men, i snitt. Nej, men det var 05.30, snoozar till 05.45 och sen ligger jag 05.45 till 05.50 och stirrar rakt upp i taket och tänker, why the fuck am I doing this? Exakt. 05.50, exakt. Ja. Så går jag upp och då har jag duschat kvällen innan, lagt ut kläderna i den ordning som jag ska klä på mig. Allt det här är minutpassning. Mm. Så kläderna är valda från kvällen innan. De ligger i den ordning som jag tar på mig dem. Strumpor, kalsonger, byxor, tröja. Det är den optimala ordningen. Allt annat blir rörigt. Och sen, det var ju vilket lidande det här är. Ja, och sen då har kaffet redan står redo. Vilken nivå har du på respiratorn? Vilket tryck? Hur många bar kör du? 57 bar. 57 bar, okej. Okay, ja. Sen går jag till kaffemaskinen, häller upp kaffet i termos. Tar en skvätt med havremjölk för att jag älskar miljön. Och sen sätter jag mig i bilen och åker till jobbet. Men för vi har haft en lång diskussion här över 3 säsonger, 4 säsonger. För Berra, han gillar inte att gå upp tidigt. Mm. Jag har varit såhär, hela hösten har jag gått upp i tid varje morgon, jag har gått och tränat. Jag är så här, och du har kört den 05.00-grejen? Nej, inte 05, men typ 8. Duscha kallt! Jag går upp 7, 8. Vägen till framgång är tom, 05.30. Så det du har gjort är att du har tagit ett initiativ och vaknar när alla andra vaknar. Exakt! Ja, exakt, istället för att leva som... Men går du upp 05.30? Nej, jag går upp 7.08 när alla andra vaknar. Men du hörde ju vad han sa. Nej, jag är inte färdig. Jag vill bara såhär förklara för Berra att om han bara försöker börja gå upp 8. När alla andra vaknar. Ja, istället för 10-11. Ja, när ingen annan vaknar. Exakt. Ja. Så nu när alla redan har gått upp, när alla käkar lunch, då kommer han må mycket bättre. Okej, men håller du med i den här frågan? När går du och lägger dig? Alltså lägger mig 1, går upp 9-10. Vad gör du till klockan 1? Jag... Men när du lägger dig 1, när somnar du? Nej, men alltså igår, jag la mig typ 15:45 och somnade 21. Okej, okay, men alltså, jag kan säga såhär, om jag smsar Berra 02:30, jag vet att jag får svar. Jo, fast vad gör du fram till? Jo, varför smsar med 02:30? Just det, din hund, vad gör du? Men vad gör du? Nej, men jag chillar, alltså jag kollar, kollar Hemnet. Nej, men jag kollar affär, kollar börsen. Jag sitter, jag funderar, det är så på kvällen, det är så, jag får så harmoni. Aha. Precis, det han gör 07:30, det är ju jag på kvällen. Okej, okay. Så vad är det för, igen, vet du, det här är vad man kallar deflecting. Jag har 3 barn. This motherfucker is lying. Kolla blicken också. Jag gör inbrott hos folk på nätet. Help me out. Nej, men jag på kvällen. Det är såhär, det är lugnt harmoniskt. Alltså, ja, men du säger inte vad du gör. Ja, men jag kan kolla tv, jag kan kolla grejer, jag kan prata i telefon, jag kan chilla. Jag frågar inte vad du kan göra, jag frågar vad du gör. Jo, men det är det jag gör. Jag sitter hemma, jag kollar på tv, jag kanske kollar på någon match som slutar 11. Vilken match? Fotboll, det kan vara Champions League, det slutar 11. Champions League klockan 11, i vilken del av världen är det? Kolla, det märks, de här lägger sig innan Bullybumpa, de har ingen aning. Det är när solen går ner, det finns ett liv efter. Jag vet vad, så du menar att världen existerar efter 10, det är som du ställer. Kolla, det är bara de som jobbar med morgonpassa och de som jobbar med VVS som går upp 05.30. Ja, det är vi och bagarna. Ja, det är vi och bagarna. Vad händer efter 10? Men min kamp om att få Berra och få rimliga rutiner. Men kolla, jag måste säga en grej till mitt försvar och alla andra kvällsmänniskor. Säg inte du ska dra den här forskaren till savanteori. Anders Hansen sa... Och jag ska gå till kort, jag kommer använda det. Anders Hansen så jag ska lära er. Vem är Anders Hansen, brorsan? Anders Hansen, han är forskare, brorsan. Han har gått skola, han har gjort så här, biokemist. Anders Hansen, han sa så här. När vi ledde på savannen, då var det så här, man kunde se att flocken, den såg bara, alltså hela flocken såg maximalt 1-2 timmar max. Vet du varför? För det fanns kvällsmänniskor som skyddade flocken mot vargar och hundar, eller vad säger, men mot lejon och grejer. Så tacka mig för att ni inte blev uppätten. Kan du förklara för att vi inte bor på savannen? Nej, men jag har en full fråga. Ja, det får du ta efter avsnittet. Varsågod. Professor emeritus. Är det alltså bjudit in dig? Ja, tack. Är det alltså ombud? Ja. Jag frågar, i och med att jag onekligen är den som är närmast i tid från savannen.
Alltså, bara biologiskt sett. Biologically speaking. Vi ska biokemi hit och dit. Vi ska hämta Anders Hansen. Jo, I'm just saying. Biologiskt sett, jag är mest nyligen från savannen. Du vet, en generation ifrån. Du kan inte skylla på dina förfäder för 600 000 år sedan. Och säga, fast det de gjorde var som Emo Jedi en gång sa. Du får sammanfatta allt i mig så svar återkommer. Vi besvarar ingenting här. Men den här kampen de kommer höra av sig. Den här kampen de har fått bukt på Bärans rutinen, den fortsätter. Som Anders Hansson sa. Han hade till och med sommarbra på chatt. Jag lovar att Anders Hansson inte har sagt det här. Någon har sagt det där att Anders Hansson sa. Och han har burit med sig det. Det är Anders Hansson. Jag gör om honom. Jag hittar inte på karaktär. Det är då du vet att du lyckas när i radio claimar dig. Som Anders! Du vet, han är iranier egentligen. Hans pappa är iranier. Ja, vilken smart forskare. Som André Ogadi. Också Anders. Det där brukade min farsa säga. Kolla på tennis. André Agassi. Han bara, Behruz, vet du André Agassi? Hans pappa är iranier. Hans mamma också. Alla som var bra. Zlatan. Ja. Hans farfar, han är iranier. Jag bara, är du säker bro? Ja, han är iranier. Ja. Vi känner dem. Jag kommer till föreningen och spelar kort. Men var du morgonmänniska innan du jobbade morgon? Ja, han sa nej. Ja. Därför du kan säga han kan det är som att säga någon som bara Berus, var det kvällsmänniska innan du la dig sent på kvällen? Ja. Men det är okay, samma tror du, hur bra tror du nej, bättre? Nej, men fast grejen, anledningen till att jag är morgonmänniska, det är att jag växte upp med en ensamstående mamma. Ja. Och hon brukar gå upp klockan 04:00 varje morgon för att städa sjukhus. Kolla vad det är. Mycket bra. Och sen du gick rörmokar gymnasiet. Look at you, dragon. Jag ska hämta Anders Hansen. Om det blir det sista jag gör, jag ska hämta hit Anders. Nej, men jag har alltid varit en morgonmänniska för att när jag var liten, min storebrorsa är 7 år äldre än mig. Och då fanns det bara en tv-kontroll och 2 tv-kanaler. Jag antar att det är mycket kids som kollar, så att ni får put that shit in your mind. Ja, en kontroll, 2 kanaler. Och då brukar jag alltid gå upp tidigt för att få lite tid själv med en av 2 kanaler. Du gjorde som han som hängde på Sturekompaniet. Det var där kvällen innan. Ja, skitsorgligt. Och man satt och zappade med 1, 2, 1, 2. Typ från 5 på morgonen och så bara, oh man, I got so much me time, I don't know what to do. Ja. Men på tal om, då, om saker som hände länge sedan. Du är 14 år på morgonpasset. Ja. Och nu ska du sluta. Ja. Är det så att du har tröttnat på public service och det är time to make some money? Nej, men vet du vad grejen? Ja och nej. vet du det? För jag är här. Ja. Är alla sponsorer? Nej, men... Hej, kul att de alla är här. Men vet du vad han grejen är? Då vet man hur han kommer dra värsta lögner. Nej, men det är lite det är både och. Om jag ska vara helt ärligt, så är det en kombination utav ja men så här, att göra morgonradio är i slutändan så att man liksom, man spelar en karaktär. Man spelar liksom en person som kommer upp 05:30 och säger tja, hur är det läget morgonradio? Nu kör vi det tisdag! It's not real. Det är inte jag som sitter där, utan så som jag är privat. Utan och att någonstans efter 14 år så börjar man känna sig, alltså jag är trött på den här snubben, jag är trött på den här karaktären liksom. Jag är också trött på att folk på något sätt tror att det är så jävla störig. Det är så jävla störig som sitter där, så jävla piggt morgonen och ska upp och snacka engelska och det. Vill att du ska dra hem det. Och då känner jag någonstans, vet du vad, go fuck yourself, with a tree up your asshole, and I hope you get stuck up there, and you become a Christmas tree and somebody dance around, you silly ass motherfucker. Fast det skriver jag aldrig. En fin tanke. Yeah. Why don't you shove an acorn up your ass, become a tree, and then I dance around your grave when you die, motherfucker. Hashtag fuck you. Men vad är liksom planen nu då? Jag har ingen plan alls. För att, nej, andra sidan, en av det var så här, jag var trött på att känna så här, uff, du vet, jag har gjort det här nu liksom. Jag klev in och gjorde din Musikhjälpen. Ja. Thanks. Nej, jag skojar bara. Ja. Men jag gjorde Musikhjälpen det året och då känner jag någonstans att säga, jag kan inte bli bättre på det jag gör än vad jag är. Alltså jag är någonstans i liksom, du har nått ditt tak. Ja, men jag har nått mitt tak nu liksom. Jag har gjort allt man kan göra på P3. Jag har lett alla program man kan göra på P3 liksom. Jag är med och gör flaggskeppet på morgonen. Jag har gjort P3 Guld. Jag har gjort Musikhjälpen. Jag har gjort liksom allt. Ja. Allt man kan göra. Och sen till slut känner jag bara, vet ni vad? Nej, alltså jag säger, jag får panik utav tanken av att det här ska vara med om 14 år till. Men vill du fortsätta programleda? För du är ju, ja, alltså du är ju jag gillar att programleda, men samtidigt som, alltså jag tror precis som alla andra, alltså så här,
det här jobbet som vi har liksom så här, ja, nummer ett, jag skulle kunna säga så här, jobb. Men det är ett jobb. Och att så här, precis som alla andra fall så finns det människor som är nöjda med att göra det de gör. Jag tycker det är skitnice att sitta här. Ja, Berra, vi går ut och käkar lunchen. Drog mig på någon kebabkubbe. Det var lite spicy. Men det är kul. Du träffar killar, han är från Iran. Men han är... som vem som helst, skitsträngande kille. Ja, men vet, det finns ju sådana. Och så finns det de som är så här, du är inne liksom, 6 månader, så drar vi vidare till nästa tjänst och vidare till nästa tjänst. Och jag har hela tiden haft det här liksom, i mig av att så här, någon gång måste jag vidare, någon gång måste jag släppa det här. Och någon gång måste jag också våga göra som jag gjorde när jag klev in i radion. Av att så här, typ, fan, jag har drömmar och mål och ambitioner och saker som jag vill göra. Och jag kommer inte göra det så länge som jag sitter där och känner mig trygg i mitt jobb. Så och då, vad är det? Jag vill skådespela mer, jag vill producera, skriva, regissera, vinna priser. I de bästa av världar så skulle jag liksom starta ett produktionsbolag och sitta typ och du vet, kunna skapa content. Content som jag själv vill se och content som jag tycker är så här, oj gud vad bra det här, pretentiöst det låter och tråkigt. Men skapa content som liksom är mer än bara vita ansikten. Okej. Det är liksom någonting som jag tycker är jävligt viktigt och någonting som jag inte ser så mycket just nu 2022 i Sverige. Och att liksom berätta berättelser som handlar om mer än att folk med invandrarbakgrund är gangsters eller pajesar, utan bara så här helt vanliga jävla människor med helt vanliga jävla problem liksom. Och det är någonting som jag skulle vilja se och det är någonting som jag tror att det finns en marknad för och någonting som jag skulle vilja göra liksom. Bland annat. All right. Så att det är mycket sådana grejer liksom. Finns det någonting som hade kunnat få dig att stanna på morgonpasset? Nej. Ingenting. Mm. Och de bara big chunk of money. De hade maxat kontot, men. Men det är public service, hur maxat kan det vara? Men igen, jag kan också tänka mig 14 år, då är det inte det som är grejen. Så här, de ska höja kontot, man bara, nu har motivation. 14 år är lång tid. Alltså jag vet ju för min del, jag är ju lite så här, jag tröttnar snabbt. Mm. Jag blir så här, när någonting inte kicklar mig, då måste jag ju, det var därför jag började med stand-up. För jag vill vara rädd. Mm. Jag vill ha ont för jag är så nervös. Jag vill ha fysisk smärta för jag är så rädd. Mm. För att allt ska gå åt helvete. Alltså att hålla 14 år, också att det är public service är, för att man är ju begränsad, alltså när jag ledde morgonpasset, det var ett tillfälle jag aldrig kommer glömma. Mm. Det var, vi hade nyheter om den här polisen som hade blivit skjuten i Göteborg. Mm. Och den här personen som hade begått det här hade dömts och han fick 4 år tror jag. Mm. Och jag var i chock för att jag visste inte att det var så lågt straff. Mm-hmm. Jag bara, är det ett liv värt? 4 år i fängelse. Och då så jag agerade i affekt och bara, jag ser problemet, jag ser vart du är problemet. Ja, men jag bara, det här är det sjukaste jag hörde. Jag bara gick lös. Mm. Och de, så fort musiken kom igång, de bara, hörru, nu får du lugn. Alltså de lackade ur på mig. Mm. Och jag bara sa, ja okej, men så är det. Men det är för att det här är politik. Mm. Och man får inte ta ställning. Nej. Exakt. Hur liksom mycket, eller hur mycket den grejen är man less på efter 14 år? Inte alls, alltså det sitter ju inbyggt i mig. Och att samtidigt som jag tycker ju så här, missförstå mig rätt, jag slutar för att jag någonsin känner så här, jag har gjort det jag kan. Du är klar. Ja, jag är klar. Mm. Samtidigt som säger jag bär inget agg emot public service som en institution. Nej. Det är skitviktigt. Mm. Det är skitviktigt att vi har liksom, och sen där finns ju en annan diskussion. Men att så här, att vi har en institution som inte tar ställning. Ja. Vi säger bara liksom, här är faktan svart på vitt. Det är upp till dig att avgöra vad som är rätt eller vad som är fel. Vad som är för mycket eller vad som är för lite. Ja. Det ligger inte vi oss i. Utan här är liksom, så när vi kan komma att bara så här, lägga fram fakta. Ja. Det är det vi gör. Här är fakta. I don't have an opinion. Men varför vill folk fimpa public service? För att man vill kunna styra det. För att högern tycker att den är för vänster. Och vänstern tycker att det är för höger. Och att någonstans kan man tycka att man kanske har lyckats då. Om båda sidor på det politiska perspektivet tycker att man är partisk åt något håll. Ja. Då man väl kan jag tycka lyckats med att liksom hålla sin opartiskhet. Men man vill ju väl fimpa det för att... Ja, just det. Det är politik jag får inte uttala. Ja, just det. Okay. Men vet ni årsskifte? Då... Då ska du gå lös. 14 år! Då är kedjorna avklippta. Då kommer jag tillbaka. Men jag måste bara fråga en grej. Jag har ju sett dig stand-up för säkert 15 år sedan. Mm. Du bokade väl honom? Ja, men vi har gjort något sådant här event tillsammans. Mm. Dels har vi gjort, det var någon grej som vi hade till vårt eventbolag. Det var lite konferensier och gjorde ute på ett ställe som vi hade. Och sen har jag haft det ute på en annan grej. För jag känner ju Laszlo också. Jag tror ute på Big Ben jag såg det första gången. Ja. Och du var ju jävligt vass på det. Ja. Men liksom, du har aldrig känt att du vill ta upp det liksom igen, eller? Alltså stand-up för mig någonstans...
För du var ju helt otrolig. Jag kommer ihåg att alla snackade om dig. Ja, men, alltså, det är ju något som jag alltid kommer tillbaks till. Förr eller senare. Mm. Alltså, så här, det är något som jag inte kan komma ifrån. Det är något som jag inte vill komma ifrån. Men jag är också den typen av människa som säger, du tröttnar på saker väldigt snabbt. Jag blir så här, jag blir väldigt uppslukad av saker. Mm. Så liksom nu när jag håller på att tänka så här, film och tv, då kollar jag extremt mycket film, extremt mycket tv, läser extremt mycket böcker om film och tv och liksom så här, bara går in i det med liksom hela liksom allt. Och samma sak var det när jag höll på med stand-up som allra mest. Då liksom var det köra stand-up hela tiden, titta på stand-up hela tiden, snacka stand-up hela tiden, läsa stand-up hela tiden liksom för att hitta det där. Mm. För jag tror väldigt mycket, och det som jag tror, om jag någonstans ska presentera mig själv, det som jag var väldigt svag för och det jag gillade var att man hela tiden skapar illusionen av att det händer i stunden. Vissa saker händer i stunden, men att hela tiden skapa illusionen av att säga, I don't know, det här, eller jag vet inte, det här. Och att liksom, nu, det som jag gillar är att hela tiden gå av på en avstickare som känns spontan. Och sen komma tillbaks till huvuden som jag är på med. Och sen tar man avstickare och hela tiden, för då skapar den här liksom känslan av att det är någonting levande som händer. Det är inte liksom att du bara går upp och pratar. Mm. Alltså konsten som är storytelling. Ja, fast det är lika, ja, jag skulle säga att det är lika mycket storytelling. Ja, det är storytelling, men den typen av storytelling som jag är svag för, det var specifikt Robin Williams. Tyckte jag var jävligt bra på det. Jag såg en dokumentär om honom. Och det han brukar göra, för att det finns ju komiker som typ Kevin Hart, Dave Chappelle, whatever. Mm. De har ett start på resan och så finns det ett slut på resan. Och slutet är alltid ett crescendo. Så att det är så här, det är basic setup för en längre liksom stand-up special. Det börjar liksom ganska starkt, har någonting jättestarkt i mitten. Och så bygger hela tiden mot ett crescendo som är det starkaste skämt. Och där avslutar folk. Sen fanns det komiker som Lucy K som kunde liksom starta skitstarkt. Det var tydligen det, något han gjorde när han höll på att utveckla sitt material. Att han börjar alltid med det svåraste skämtet, eller det bästa. Vilket tvingar honom då att utvecklas mer och mer. Och mer. Ser ni hur mycket man nördar? Ja. Men det jag gillade att göra var att det som Robin Williams gjorde, vilket var att han tog hela sin setlist och så kollade han på det och man såg att två ämnen satt ihop med varandra. Att det här bygger då över till den här grejen. Då kastar han om det. Så att jag kanske snackar ett golf här och då skulle jag kunna snacka amerikansk fotboll här för att det är också sport. Men då lägger jag amerikansk fotboll på slutet och då får golfen på något sätt binda in till politiken. Och det skapar då den här illusionen utav spontanitet. Att så här, du jobbar på ett sätt där du kastar om dina ämnen hela tiden. Att så här, man får ha golf med politik att göra. Och egentligen har det inte det. Men om jag säger det här skämtet här, då kan jag börja snacka om att det är en stroke som när den här politiken står på scen, bla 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 bla. Och då helt plötsligt är du inne i ett nytt ämne. Och så kan jag hålla på liksom. Men har du inget sug och så? Skriva en ny föreställning och åka på turné. Jo, men alltså vet ni. Det här är vad jag gör. Det här är min metod. Jag kommer på ett namn. Säg, nu har jag en idé om att så här, ska jag berätta det? Skitsamma. Nu har jag en idé om att skriva och gå på en turné som heter Långsint och lättkränkt. Nej, lättkränkt och långsint. Låter bättre. Ja, lättkränkt och långsint. Okej, okay? Så då har vi ett turnénamn. Ja. Vad betyder det att man är lättkränkt och långsint? Mm. I don't know. Det kanske betyder typ att man kanske har varit med om grejer som har varit jävligt jobbiga och som man liksom aldrig har släppt taget om. Okej, men då har vi liksom en idé om vart vi är på väg någonstans. Och så bygger jag mina turnéer. Samtidigt som att då skriver jag ner kanske så här 2-3 skämt kring det. Går och uppträder en massa. Oftast bombar jag första gången och det går jättedåligt och det känns hemskt. Och sen så sätter jag mig ner och kollar jättemycket stand-up och sen går jag uppträder igen. Och sen därifrån så säger jag att, säger att när jag åker ut på turné då kanske jag har en halvtimme fasta punkter. Och sen resten bygger jag på scen. När jag håller på och kör. Ja, jävlar. Mm. Men det är något du ska göra, eller? Ja, jag tänker med det. Just nu har jag bara ett namn som jag jobbar med. Och sen, men det är min process. Alltså, såhär, jag har aldrig varit en sån som... Du börjar i slutet. Ja, exakt. Ja, men jag börjar liksom med att såhär, jag har en idé om vad det är för något. Jag gillar bara ett namn på någonting. Jag hade liksom någonting som heter Ilans problem. Det gillade jag namnet. Jag gillar det här namnet av ett såhär... lättkränkt och långsint. Du är lite konstnär av det, måste man ändå säga. I don't know if it is. Eller om det bara är så lathet. Man är bara lat. Det är som att man skriver på kassan. Alltså människor är rätt lat i och för sig. Men det Oj! Nattungen. Var micken på? Oj, nej. Men vi ser om det är Good Luck Guys. Just det. Vad är Good Luck Guys? Mm, det vill vi det är ett program som har premiär på Amazon den 20 januari. Har de sagt åt mig att säga. Nej, och det handlar om... 5, 6. Det handlar om influencerpar som bor, ska liksom bo på stranden i Thailand.
i 6 veckor, göra olika tävlingar och skit för att se liksom, om de klarar av liksom, att leva ett liv som är så långt ifrån deras vardag som man kan komma. Så ni så tog deras telefoner och... Tog deras telefoner, de fick liksom begränsat med mat, de fick begränsat med vatten, de skulle göra liksom olika fysiska och mentala så här, utmaningar under dagarna och liksom tävla mot varandra. Samtidigt som man ska försöka få ihop till mat och liksom så här. Ja, det är influencer Robinson där. Ja, men typ. Robinson Light skulle jag säga med influencers liksom. Där, så här, det som jag tyckte var intressant med programmet var... och det, jag vet inte, jag tror att vi pratade om det också när jag var nattkompis med dig i Musikhjälpen. Ja. Att, så här, jag tycker att det är jävligt intressant att följa en persons utveckling. Mm. Jag tycker det har varit skitintressant att liksom, även om jag inte sitter så här slaviskt och följer er så tycker jag att det är intressant när liksom, nya namn bubblar upp. Och så är det intressant att se liksom, okej, vart är de på väg? Vad ska du göra? Vad är nästa steg? Liksom? Vad kommer hända? Och det som är intressant med det här programmet är att man tar ju folk och tvingar dem att liksom, så här, nu måste du faktiskt hitta någonting hos dig som gör att du pallar. Att du pallar liksom 40 graders värme, insikter, spindlar som är farliga. Liksom ormar, du vet, du ska tävla, du ska vara ute i värmen, du ska vara ner i gycka, du ska göra grejer som är kul, du ska göra grejer som du tycker är jobbiga. Allt däremellan och se liksom, klarar man av det mentalt? Och det tyckte jag var skitintressant att se. Uh-huh. Liksom hur mycket, liksom att så här, jag vet när jag gjorde lumpen så brukade min gamla befäl säga liksom att så här, din mamma tror att du klarar av så här mycket. Och du tror att du klarar av så här mycket. Men vi här i flygvapnet, vi vet att du klarar damme fan så här mycket. Och det är den grejen som liksom blir intressant, att ger du människor faktiskt tillräckligt mycket redskap för att liksom överprestera så kommer de att göra det. Och det är det man får se de här människorna göra. Det är det som jag tyckte var jävligt fett. Liksom. Men det är lite som det här, om man gör armhävningar tills man inte orkar mer och sen lägger någon en pistol mot din mammas huvud och säger, ge 10 armhävningar till. Då kommer jag säga 5. Men jag måste fråga det här programmet, alltså är det så här att sen är det något, alltså är man läger eller tävlar alla paren mot varandra? Paren tävlar mot varandra, man bor i ett läger. Mm. I det här lägret så liksom, första tävlingen avgör, jag ska inte säga för mycket, men det är ganska avgörande. Och sen under programmets gång så finns det olika moment som att så här, du kan vinna pärlor som du kan använda senare för att få för dig längre fram i programmet. Mm. Vilket då också gör att så här, de här pärlorna kan du också använda för att köpa grejer, mat eller liksom, så här, fan vet jag, tandkräm och sånt behöver det. Men ska du också spara dem och ha det lite ruffigare och tuffare för att du har fördel för det längre fram. Så att det blir liksom ett strategispel i att spara kulor, spendera kulor. Men vem vinner då? Jag. Jag vinner. Men vi, på tal om avhopp, för så här, när vi har gäster, då det beror lite på vem gästen är. Mm. Men när vi spikade att vi skulle ha dig som gäst, då var det väldigt viktigt. För du är så jävla bra på att prata om grejer som bara så här random, alltså bara så här saker. Mm. Du har alltid intressanta takes på det, därför tycker du är briljant i morgonpasset. Mm. Sluta. Och en sak som är på tapeten nu, på tal om avhopp, det är, har ni sett Cristiano Ronaldos intervju med Piers Morgan? Nej. Okej. Vi har ett litet klipp här. Varför har vi intervju med honom? Alltså här, Cristiano Ronaldo spelar Manchester United. Mm. Han är väl lite på... Hans grej är exakt. Han har en negativ fotbollskarriärspiral kan man säga. Han är vet du vem Piers Morgan? Du vet vem Piers Morgan är. Vet du vem Piers Morgan är? Den brittiska David Reed brukar kalla honom. Men varför har du... Alltså jag fattar inte. Men han gick på... Men Piers Morgan intervjuar folk. Ofta så är det lite kontroversiellt. Inte kontroversiellt laddat. Men det finns ofta någonting som är liksom headlines. Men han intervjuade väl Kanye också? Ja, och Andrew Tate och liksom alla. Grejen också att Ronaldo har ju inte spelat så mycket. Alltså Cristiano har inte spelat så mycket. Det heter väl frysboxen eller vad man kallar det. Han sitter på kvisten. Ja, han sitter på kvisten. som man säger på Ekerö. Vi har ett litet klipp här, för han säger en sak i den här intervjun som dels har lett att han kommer få betala typ 1 miljon pund i böter. Skojar du? Men vi trycker play bara. Vi trycker play. Shit, fan, det är en dagskassa. They're trying to force you out. Yes, not only the coach but the other 2 or 3 guys there around the club. At the senior executive level? Yes, that I felt betrayed. And you think they're trying to get rid of you? Honestly, I shouldn't say that, I don't know. But listen, I don't care, I'm always, people should listen the truth. Yes, I feel betrayed and I felt that some people that don't want me here, not only this year, but last year too. I don't know what's going on, but since the Sir Alex Ferguson left, I saw no evolution in the club. The progress was zero. For example, we have an interesting point that how the club as Manchester United
after suck. Kontenta ner, brorsan. Vänta, han har med sig sin bazooka. Han kommer han är på krigsstigen, brorsan. Skojar, eller? Och jag tror att det är väl därför han valde att bli intervjuad av Piers Morgan. För det är ett perfekt ställe att göra en sån här grej på. Men hör du honom också, Piers Morgan, han njuter ju. Han bara, tell me, I didn't understand, what one more time. Alltså, men det här, nu har det ju blivit, liksom, alltså, tänk så här. Rabalder. Alltså tänk så här, tänk dig själv, du är världens bästa fotbollsspelare. Okej, okay? Sen är det Messi, en av de mest hyllade fotbollsspelarna genom tiderna. Mm. Och han har varit det i, vad är det, 15 år, 20 år. Mm. Ja, nej, alltså han är topp. Och nu börjar han liksom sjunga på slutversen, sista refrängen som man säger. Och du vet, sakta men säkert så blir han utfryst. Han blir sämre. Mm. Han kan inte prestera som han gjorde. Well, Anis, those are your words. I don't want to say this guy. He, I don't know what to say. I don't want to talk. But I say him. Two, three guys. Two. They didn't want it. He didn't want. One person, other mix. I don't want to say who. One person. One mix. East mix. Russia, Iraq mix. I don't want to say. I don't want to talk. But he likes baklava and he likes smetana, one guy. I don't want to talk. I don't say. I don't say. Other one like Kubide. I don't want to talk. I don't say. They mush me out. Because I'm old, yeah? I play football. Vulgar football. Since I was young. I young boy, I play. And now the guy, they come. I call them Eastern Alliance. They come and they try to push. I don't want to talk to them. I don't want to say. I don't want to talk to them. But I do also want to say. I also want to talk say. You don't know about that. But the exact same I say. I don't want to talk, but they push me out. They push me out. I don't want to say. I don't want to talk. But they hate me. Yes, but I didn't say. I didn't talk. Perfect body. I didn't say. 22 inch dick. I don't talk. I don't want to talk about it. Men vad tror ni hans förväntning var efter han, alltså, tror du han gick in i den här intervjun och bara, jag ska inte säga någonting, men jag ska säga allt. I don't want to talk. Men vad tror du han tänkte när han gick till den här intervjun? I came in, I crash. I squash interview. Yeah. Mic drop. Person. Fuck it out. Han bara, gick det? Han bara, bror. Ja, så fuck it out, Christian. I don't know, I crash. Listen, did you say I did say it? Christian, I saw it. What did you think? I didn't say anything. Nej, han bara, I said that I didn't want to say anything. No, I haven't said nothing. Men vad tror du då? Alltså, grejen är, alltså, den här killen, alltså i slutet av dagen, han har ett stort ego. Alltså, han har ju varit på toppens topp. Jag menar bara han är så här, man har ändå hört folk som har spelat med honom, vi vill inte nämna några namn. Men vi vet ändå att så här, han är ändå så här stor makt och folk typ så här, han typ hostar folk. Skämt, alla garvar. Det är som jag! Exakt, det är som när du kom hit, vi garvar, men vi måste. Ja, i alla fall. Han hade så många svarta med sig. De var kanske tre, eller jag vill inte säga, jag var inte bra, men de var typ fyra stycken. Jag har ett läskigt. Och så vinkar de så här varje gång jag sa. Han verkar känd. Han gör det, men han är så jävla afrikan. Han är sjuk. Han åt med händerna och kan. Svär på allt. Han har satt och så slag på sina fingrar. Han är sjuk. Han har lurat. Han låter inte. Alltså kom jag och pratar off cam. Han låter så här hela tiden. Är det skitläskigt? Förlåt. Det är väl grejen att jag tror att det är hans val. Han har nått så jävla botten. Mm. Så han skiter i. Ja. Alltså, exakt. Han vet, han är klar. Nej, men, grejen, alltså, han har suttit på kvisten, jag vet inte hur länge i United. Alltså, de behandlar honom som, alltså, de förstör ju hela hans karisma. Ja. Varför? Nej, men alltså, jag vet, antagligen så är det så att tränaren gillar inte att han leker diva, att han förväntar sig att han ska komma. Men när han kom till United, det är som att han kommer så här och de ska kyssa hans ring så här. Och det var inte det som hände. Nej, det var inte så att gå och sätta längst bak. Men han nämnde ju det här med Alex Ferguson. Vem är det i sammanhanget? Sir Alex Ferguson var före detta coach. Ja, han var där i fan hur många år som helst. Alltså, de hade ju värsta... Alltså segertåget. Segertåget, de vann Champions League, liga, allt möjligt. Och då var han ung och spelade. Ja, då var han hade nummer 7 i... Det var där han breakade. Det var där han breakade, jag kommer ihåg. Fan, vad det men alltså, grejen är också så här. Du har spelat i Real Madrid, du är Juventus. Alltså,
Jag fattar inte sådana här spelare. Varför behöver du ens flytta på dig? Var bara kvar där du är och var kung tills du slutar. Ja. Men alltså, han trodde att han skulle komma dit och vara kung. Alltså, jag har inte blivit tanke att avsluta i United. Om han kan göra det med bravur. Ja, men han vill inte säga så här. He don't wants to play me because he thinks I suck. Ja. Så han måste ju säga de här grejerna. Ja. 2-3 people, they hate me. Ja. Alltså, han måste dra de här grejerna. Mm. För han kan ju inte säga, jag får inte spela för jag är sämst. Ja. Så att det är hans ego som är helt förstört. Och nu är det som att han skiter i. Ja. Men är inte det som de brukar göra för en oinsatt? Att man taggar till USA och typ kör i LA Galaxy? Jo, för där är pengarna. Men ja, han kan fortfarande göra det. För han har ändå den nivån i sig. Det har 10 år. Ja, men det är väl en sån här pension. Du vet, men jag bara undrar så här, hur mycket pension behöver han? Shuno tjänar mer pengarna. Det här, det har ingenting med pengar. Jag hörde typ att killen, om han gör typ ett inlägg på Instagram, han får typ 9-10 Han har ju ett av de mest följda kontorna. Han får betalt av Instagram för att existera. Ja. Men det är väl samma sak med Zlatan. Det är väl det vi alla tänker. Om du kollar Zlatan, förlåt. Men det var väl det också när han gjorde Samsung eller Volvo-reklamen. Ja. Och alla var såhär, vad fan gör han reklam för? Men han gör ju reklam för allt. Mm. Har du varit på Arlanda? Det är först Zlatan, Samsung. Sen det är Zlatan och Philips. Och de bara, vad landar du? Terminal Zlatan. Hallå, det är Zlatan. Grejen är så här, lyssna. Jag tänkte, jag är Arlanda. Ge mig 10 miljoner, jag kan vara Arlanda. Zlatan står och jag kastar flickor. Zlatan är i. Men jag bara så här, alltså, Christian, han går ändå in i den här och säger liksom att hans coach är förrädare. Det är helt sjukt. Han bara, jag känner mig betrayed. Vad är betrayed på svenska? Bedragen. Bedragen, ja. Alltså som att alla är efterblivna och jag är skitsmart. Men tänk dig också, han är liksom, alltså han är ju en större ikon än hans. Det är tränare för honom. Det är som att han är förstår du? Så han kan ju se de här grejerna för att han skiter i. Men hur är det med typ så här kontrakt och sånt? Men är inte konsekvensen utav det här att det blir ännu sämre stämning? Jo. Det är så att de kommer låta han starta nu. Men det är som de bara, vet du vad, vi har lyssnat. Du sa ingenting, men du sa ändå det vi ville höra. Jalla, starta nästa match. Nej. Men han vet att han inte kommer få spela, därför han gör det. För han vet att så här, nu jag ska såga allt och alla. Men kan det vara ett sätt för honom då att köpas ut ur sitt de kommer behöva lösa ut honom. För det här är ohållbart. Ja. Och han fuckar ju. Alltså, Ronaldo kommer aldrig sitta på bänken och vara nöjd att sitta på bänken. Nej. Alltså det går inte. Men är inte det då? Är inte allt bara ett spel bara för att liksom komma ur? Förstår du? Att göra att alltså, situationen blir så pass toxisk. Alltså inte bara på plan, men framförallt av plan. Där jag märker att man har väldigt mycket just nu på kvisten. Så att de inte säger, fuck it. Här har du, jag vet inte, du kan åka någon annanstans. Och så drar han dit och är lycklig liksom. Jo, men det kommer säkert bli att de löser ut honom. För att situationen är helt ordentligt. Men det är lite, kommer tränaren gå eller så kommer han gå. Det är ju väldigt synd. För att det hade varit så fin story för hans liksom legacy. Mm. Att liksom han avslutar sin karriär med att vinna Premier League med United. Alltså förstår du, den storyn är ju otrolig. Fast inte problemet med alla de här, alltså oavsett vem det är, att ingen slutar ju på topp. Alla kör ju tills liksom... Ja. Tills knäna går av. Jag vet bara, alltså en idrottare... som slutade på topp. Och det är Khabib Nurmagomedov, eller vad man säger. För att han var 29. Alltså han har aldrig förlorat i UFC. Han slaktade alla, inklusive Conor McGregor, och gjorde han sin privata chicken nugget. Just det, när de på Backstreet. Och sen så dog hans farsa, som var hans coach. Och efter det, han bara, I am finished. Alltså på sin prime. Han var långt ifrån klar. När var 29? Nej, han var, jag vet inte hur gammal han var. Men han var liksom i sin prime. Och han bara, now I am finished. Because I will honor my father. Han är också supermuslim från Dagestan. Pengar, brorsan, det driver inte honom. Nej. Alltså han kan gå och slåss med Conor imorgon, $200 miljoner i hans ficka. Han kör Ford, brorsan. Ford eller Fiat, alltså han skiter i. Han bara bygga skolor i sin by i Dagestan. Och nu är han coach till en kille som heter Islam Makhachev som är hans protege som blev champion för 2 veckor sedan. Men det kanske är det, men alltså, då är det väl han som är undantaget. Men det känns som att alla de här liksom, topp presterande, de köttar på liksom, tills kroppen går sönder. Liksom. Men jag undrar också så här, hur mycket pengar behöver... Alltså, jag fattar ju att pengar inte är det som är drivande. Men jag försöker tänka, om jag är en av världens bästa fotbollsspelare genom tiderna. Okej, jag är god för hur många miljarder som helst. Alltså jag har mer pengar än vad jag kan sätta sprätt på under 10 livstider och för mina barn. Och deras barnbarns pappa också. Plus att när du har mycket pengar, då får du mycket pengar. Alltså pengar gör pengar, så är det ju. Så att har du så mycket pengar som de här Christian och de här har, du kan leva på räntan i 30 generationer. Så jag bara så här, varför gör de så? Kasinosamarbeten! För att du har en båt, du har antagligen ett privatjet, du har ett mansion med personal. Dyra kostnader. Ja, liksom båten har personal som du anställer, planet har personal som du anställer. Det här säger jag som att...
Det är mitt liv. Det är en vanlig tisdag för dig. Ja. Ja, men låt mig förklara, Anders. Grejerna jag har... Nej, men alltså, alltså, det finns en jätteintressant dokumentär som heter 30 by 30 Broke. Som handlar om att, nu vet jag inte om siffrorna är helt rätt, men att typ i NBA så är det 60% av alla som har spelat i NBA respektive NFL är broke efter sin karriär. Ja. Alltså såhär, tre år efter karriären. Det är möjligt, alltså. Shaq pratar mycket om det. Ja, att det är såhär skitmånga för att liksom när du tjänar de här pengarna, då lever du på ett visst sätt. Mm. Vilket till sen när liksom, okej, nu är karriären slut. Nu är det inget mer samarbete, nu är det inget mer kasino. Mm. Utan nästa stjärna har klivit in och tagit din plats. Mm. Då helt plötsligt har du enorma utgifter och inget sätt att finansiera. Och du har ju en levnadsstandard som som är fucking bananas. Ja. Alltså, ja, och jag tror att det är det som de här snubbarna... Alltså, antagligen har de ju också ett team runt omkring som är rådgivare och sånt. Ja, som också är så här, bulla upp för att du ska kunna leva, ha exakt den här levnadsstandarden hela livet ut och plötsligt du ska lämna en slant till dina barn, antar jag. Ja, men det är kul att se vart den här Cristiano som landar. Men jag måste bara säga, i Cristianos fall, alltså han... är ju väldigt identifierad med liksom fotboll. Alltså man har hört folk som så här, de vet inte vad de är utan sporten. Ja. Så jag tror att han också har panik. Dels för att han är på väg att liksom, hans karriär är på väg ut. Ja. Dels är också ett VM som kommer här som han säkert behöver vara i form i. Det finns ju många aspekter av att han inte får spela. Alltså det är ju sådana bitar som gör att han verkligen vill spela och säkert vill bort. Ja. För han, alltså, han är inte en sån kille som kommer att tänka sig att jag får fett bra betalt, jag kan bara sitta och chilla, det är nice. Nej. Alltså, då hade han ju aldrig varit världens bästa spelare. Nej. Från första början. Alltså det måste ju också vara, för vi, jag vet en person som har berättat om några av de här världsstjärnorna som är liksom på sluttampen. Och att så här, de är stressade, för de har varit där de är så länge att de vet inte vem de är. Nej, de vet inte vem de är utan att vara den bästa fotbollsspelaren i hela världen. Mm. Vilket är fullt rimligt. Det är som så här, Carola. Om du hade tagit ifrån Carola, jag tror att Carola har fått stress. Mm. För att hon har varit popstjärna i alltså hon har varit störst i som var 16. Ja, om du tog Carolas Carola från Carola. Det var lite poetiskt. Jag vill glömma mig. Jag satt och tänkte, jag bara, vem är Carola? Det är en skitkonstig julfilm. Vem är hon då? Det är en jättekonstig julfilm. Carola has lost her Carola. Exakt. It's Christmas Carola. Netflix special. Jag bara, ger honom skillnad. Bär han från tre. Vet du vad en Karen är för något? Karen? Ja. Nej. Det är när... Det är stereotypen Karen. Det är när en kvinna i midlife har samma frisyr som dig. Mm. Fast är rött hår gärna. Mm. Och sen, eller blond med bruna slingor. Och så kommer hon in och så säger hon, I want to talk to the manager. Det är en någon som ska typ klaga på grejer. Säg att du jobbar i kaféet på ett ställe och de säger jag vill ha en macchiato. Och jag gör en fel och de bara jag vill prata med din chef. Jag vill snacka med din chef. Eller typ så här, jag har ställt min bil här ute fast jag inte får för att jag tänker att jag ska bara vara här igen. Ska du verkligen ha bilen där? Är det verkligen det du ska? Nej, Karen. Och det är så här, den stör ingen där. Det kommer inte påverka någon och när jag är klar här så är alla det är inget kommer förändras i universum. Mm. Men hon kommer ändå komma och knacka. Hallå? Mm. Hallå, flytta din fucking bil. Och det är Kent. Jag tänker att kallas Kent. Vad säger du? Karen och Kent. Ja, så här var versionen. Hur ser en Ken ut? Ja, men det är samma grej fast det är en gubbe. Okej. Okay. Ursäkta. Jag gick förbi grannen här. Är det inte vad mina barn tycker du? Lyssna, bilen kan inte... Han bara gillar dig, men bilen då? Ja, vet du, min grabb, han tycker du, fast fan, du får flytta bil. Nej, för fan. Alltså, jag har bilen. Och sen så säger jag, men vadå, den stör ingen. Nej, jo, det gör det. Alltså, inte mig. Så bara, det är ju en brandutgång här. Det är brandutgång här, och så vet du hur det blir när vi skickar hem er allihopa till kabel och sådär. Och då står ju bilen kvar, men fan ska flytta på den. Men han är ju utomlands. Han får ju inte vara kvar här längre. Så det är bättre att du flyttar på den nu. Eller att du står där när du är tillbaka. Hur ska ambulansen komma igenom här? Ja, nu är du ute i Kabul. När du kommer ifrån. Står vi här utan... Vet du vad? Ge mig nyckeln. Jag flyttar. Jag flyttar när de skickar dig. Va? Men det finns någonting, ett fenomen som är en trend som heter Karen's Diner. Mm-hmm. Som är, tänk dig en restaurang. Men där de som jobbar där är Karens. Uh-huh. Så du kommer dit och så blir du serverad och de här är dina fucking pommes frites, sitt och käften och ät. Det är hela grejen. Ja. Som en helt vanlig restaurang. Ja, det kan vara så. Men då är det Men det är smart, för då kan man inte klaga, för då får man det man förväntar sig också. Uh-huh. Jag tänker att tanken måste ju vara att de som jobbar där inte är Karens, utan att de är liksom folk som reagerar på Karens. Ja, de är trötta på Karens. De är trötta på Karens, så varje gång de klagar eller frågar om någonting så kastar de sakerna på dem istället. Alltså jag vet att det fanns ett sånt här ställe, jag kommer ihåg vart, men där det stod så här, hej, vi serverar varm öl och äcklig mat. Oj. Välkommen. Ja.
Ärligt. Ja, men det var så, sen gjorde de säkert inte det, men de sa det. Men det här har ju också blivit en grej på internet som är väldigt kul, som jag tror vi har ett klipp på. Där folk tar dit typ sina, så här, sin morfar typ. Uh-huh. Och berättar inte för honom. Oh. Att det här är, alltså att folk är otrevliga mot dig om du har en fråga. Så jag tänkte att vi ska okay. Kolla på ett litet klipp. Det finns massa klipp, vi kan börja kolla på det. Ja. Wow. Fan vad taskig att gå på en stroke. Stackarn. Men gud, stackar. Åh, jävlar. Och vad här är vi nu? Bara jag frågar till dig. Om du tar med din mamma till en sån här restaurang. Nej. Du berättar inte för henne att det här är så restaurang. Ja. Va, hur hade det slutat? Alltså, jag hade aldrig kunnat få hjärta att ta dit min mamma till en sån här restaurang. Jag hade börjat svinga mot folk. De har kastat mig en batalj med mig. Jag har gått dit och blivit såhär på fången. Vad sa du om min mamma? Nej, men alltså... Och hon bara, innan hon går, hon bara, ah, here we go. Hon bara, what do you want, grandma? Alltså det värsta var, if you start crying, you can go to the Louvre there, so I'm gonna have to see it. Nej, det där var ju sjukt. Jag undrar såhär, hade ni velat gå på en sån här? Nej! Nej, verkligen inte. Men alltså, jag tror att, vet ni vad? Såhär, under de senaste åren så har det funnits en väldigt såhär, folk har diskuterat såhär, privilege och cancel culture. Ja. Förstår du vad jag menar? Ja. Och jag tror att den här typen av restaurang, då har det liksom slagit över. Mm. Att liksom, du har levt ett liv som är så jävla bekvämt och konfliktfritt. Att du är såhär, skulle det inte vara kul om vi liksom drog till ställen där folk var såhär typ sjukt otrevliga. Alltså, eller jag vet inte, skulle det inte vara lite, jag menar, de slänger mig ner på golvet och så säger de typ såhär fucked up shit till en och grejer. Och såhär, så med grått i toaletten. Alltså det är så fett. För mig är det såhär, listen, that's my life before I was famous. Take that shit, run with it. Ja, jag vill inte ha det där, du kan ta det. Man vill ha afternoon tea på grann. Ja, för det här är ju väldigt populärt. Ja, ja, men jag tror att det är rich white people culture. Du kommer inte se någon från Rinkebys bara, bror, vi ska dit. De är tjock och otrevliga. Du kastar på golv och grejer. Du säger till dig, din mamma är full. Vet du, sa till min mamma, du är gammal tant, gråter. Usch, vad äckligt, in på toa. Nej, vad snackar du om? Nej. White people culture, man. Det här känns spännande. Vi går och ser. Snälla. Men Gerd, du skulle vara nice att gå dit och typ utmana dem lite i deras snack. Hur? Ja. Nej, alltså inte... Alltså, jag fattar, men det var min tanke också. Bara så här, se om man kan... Ja, man kan se någonting tillbaka. Ja, ja. Men det blir bättre att tillbaka. Men inte det, blir inte det... Okej, okay, så de var så här... Ja, vad fyller du? Så du ser ut som att en hund tuggar på ditt ansikte och bajsar ut på andra änden. Och de är så här, de bara... men det är det, I'm a paid actress, sir. I'm like, no, I'm sorry. Det är för att de bara tar min mamma och mamma. Du tar min nina. Pengar, här är pengar. Här är det. Ja, men alltså, man skulle ju kunna göra riktigt senare. Kan inte ni åka dit? Kan vi skicka dit er? Med candid camera? Ja, kan inte ni åka dit? Jag ser det här som konsument av programmet. Ja, vänta, jag skrev i kommentarer. Anders och Björns möter. Ja, kan inte ni gå dit och så får vi se. Det blir ett battle mellan er och dem. Jag börjar beatboxa. Jag bara, jag står bara, bals! Grejen är också, jag tror att många går ju dit för att de försöker få dem här att break character. Alltså få dem att släppa sin roll. Som otrevlig. Jaha, genom att vara sjukt snäll. Jag vet inte hur, men så här, de bara jiddrar med dem. Mm. Och bara så här, alltså, jag vet inte, bara försöker få dem att bryta. Det är lite som så här, jag var clown på Gröna Lund för ingen spelade med Idol. Okay. Och då träffar jag ju dem, och då träffar jag ju dem som är det, på aktörer som de kallar sig. Och de får ju ta fett mycket skit för att folk blir rädda. Och så är deras försvarsmekanism att typ veva på dem och vara otrevliga och sånt. Och jag tror att det är lite så här, jag kommer ihåg när jag gick på spökhus, jag är inte rädd för spöken. Så jag gick på spökhus och var fett oskön. Och folk försökte skrämma mig. Jag bara, ha! Jag försökte skrämma tillbaka. Och det, försökte få dem att just break character. Mm. Och jag tror att det är lite det som är här också. Att liksom... Man vill okej, okej, okej. Men okej, okay, så här. Let's be honest.
Låt mig bara pitcha en grej, för jag vet att ni båda har pengar. Låt mig bara, jag har ett förslag. Okej, okay. Okay. Är ni med? Tänk dig, 22.30, när du vaknar på kvällen. Anders ringer, han bara, vi ska dra till det här nya feta instället. Ajt, är ni med så här långt? Ja. Ni kommer dit. Fett lång kö. I kön är det musik och grejer och du vet så här, folk står och liksom, det är så här skön vibes. Det finns lite så här korvgubbar längs med vägen. Ni står i kön efter ett tag, de ser er och bara vinkar fram er, okej? Okay? För de känner igen dem och shit, det är ni två. Kom, ni får ställa er vid kön när ni är framme, så ser vakten. Nej, ni kan gå och ställa er sist i kön eller ta ett varv runt klubben. Och klubben heter Outside the Club och temat är att man kommer inte in på klubben, förstår du? Du får vara med, vi kallar det krogdiskriminering. Ja. Ja, så ni får komma, men ni får inte komma in. Vi gör så här, stoppa in dina pengar först. Och så kommer vi efter. Ja, men det är två lag, sen är det väl inne, då personen är fett otrevlig också, förstår du? Ja, men det kan bli en trendig grej, så det är inte folk. Har du varit på den här klubben? Det var så kul. För jag och Susanne, vi kom dit, och så var vi ett gäng, jag och tjejerna. Ah, och så kom vi fram och vaknade, och jag bara, nej. Och vi bara, oh my god! Det hade varit med om det här förut, det är så spännande. Men i princip är det ju samma sak. Men tänk er själva en sån här restaurang. Maten är wow. Säg att det är så fransé-nivå på maten. Uh-huh. Men du möts i dörren utav Anders Övergård. Mm. Oh. Det är konflikt i hjärnan, kan jag säga. Alltså, jag tror ändå att det hade funkat i Sverige. Tror du? Ja, för här har vi folk som är privileged. Ja, nej, men alltså jag skulle aldrig... Vadå att han skulle stå där och bara, fan, hur kan du ha mat? Vad var det inte jag som lagde det? Men jag menar bara att det här... Står och skäller ut servisen. Jag älskar att Jonta står och matar med mig skämt här. Han bara, Anders hade fått en restaurang som heter Angry Diner. Våran producent, han är on demand. Var det här han gjorde då? Samma som The Karens? Nej, jag tror det ursprungligen var en liksom programidé att han tog folk, ungdomar som hade problem hemma, och sen fick de jobba på hans restaurang. Oh, förstår ni att jag inte har gjort mer TV? När det finns en programidé som går ut på grejer så här. Jag tar på ungdomar och så skäller jag ut dem. Tills de lär sig laga mat, men det är klart. Exakt. Det här måste ju folk se. De hämtar ungdomar som redan har problem också, så jag skäller ut dem. Ja, men tror inte en Karens Diner hade funkat i Sverige? Jo, men det finns väl, utan att nämna specifika ställen för att det sitter i ryggmärgen hos mig. Men det finns väl ställen man kan gå på i Stockholms stad där liksom hela temat är så här, vi är så sjukt otrevliga. Alltså typ Punk Royale. Jag vet inte om det heter det. Det finns fler sådär. Du är på nyårsafton, när klockan slår 12, då måste du ställa dig någonstans och bara skrika ut varumärken. Ja, men alltså... Ring in den gamla, ring in den nya, ring klockan. Yeezy, motherfuckers! Yeezy! Effort ones! Oh, shit. Och du bara, det finns inga andra val. Nej, jag kommer hijacka Skansen. Vi har pratat om fotbollsstjärnor som är kasiner och vänta bara i januari. Spela på Bubble Black. Ja, alltså jag kommer nästa gång jag är här, jag kommer vara bara reklam. Jag kan bara tala i varumärken. Prata inte med mig annars. Okej. Vi går vidare. Jonte, du har en liten idé här. Ja, vi får se hur taggade ni är på det här. Jag tänkte bara på att ni båda har ju dubbat svenska filmer. Just det. Så jag ville sätta det på prov lite. Okay. Att Berra säger en karaktär som han målar upp för alltså er. Alltså en tecknad karaktär. En tecknad karaktär. Ja. Och sen ska ni göra den bästa rösten till den karaktären. Okej. Okay. Det ni tycker skulle passa. Kan du berätta några av dina roller? Åh gud, jag orkar inte ens. Det är så lång lista. Vad är den största rollen du tecknad? Vad heter den? Snöboll i Husdjurens hemliga liv 1 och 2. Som Kevin Hart gör. Ja, oh, nice. Jag har också gjort en som precis har släppts. Som Kevin Hart har gjort. Åh oh, jävlar. The Clash of the Titans. Ja, ja. Sveriges Kevin Hart och Sveriges Kevin Hart. Men det var en så här hundfilm. Super så här. Pets. Ja. Där var jag, det var bara därför jag gjorde den rollen. För att det var Kevin Hart som gjorde det. Men, så vi båda har ett ganska tungt CV. Hur många karaktärer man ska göra? Jonte? Okay, du är en domare. Kul, alltså, ska vi göra samma karaktär eller två olika? Ska man, då får jag samma och sen så alltså då exakt. Kan man ju bedöma det. Ja. Men vi måste, alltså jag måste ju tänka, det var ju ett tag som man kollade på Disney. Men vadå, tänk ett djur som har ett yrke som har varit med om ett trauma. Så. Mm. Det är ett djur, väldigt djur. Okay. Jag gillar att jag matar det. Ett djur. Väldigt djur, ja, ett djur. Jag imiterar Sörväs från Skansen. Okej, men vänta. Okej, ett djur. Jag gillar att du blir stressad av att välja ett djur. Ja, men, djur men till exempel, det skulle vara tecknat där. Ja. Scooby-Doo, räknas det?
Det är ju det är en redan... Du ska ju komma på en ny. Ja, du ska inte imitera någon som har funnits. Nej, du ska komma på en. Ja, okej. Men då, det var därför han kom på och vänta, ska han hjälpa mig hitta Disney-figurer i den här? Så han väljer färg. Sen, han bara, det blir Askungen. Okej, ni ska... Okej, vi börjar med hund då, för det hade du gjort tidigare. Mm. Och ja, det är Kevin Hart, det finns lite gemensamma nämnare. Ni ska imitera en hund som är gamer. Okej. Okay. Och som är... som är Star Wars-fan. Känns inte det orättvist mot Anis? Okej, vi skiter i Star Wars. Du har beskrivit mig som... Jag är hund. Jag är Star Wars-man. Okay. Tänk dig Kodjo om han var hund. Han låter såhär. Tänk dig Kodjo som är gamer. Så är det så. Jag hade vunnit den. Det hade varit starkt. Okay, du är en, väldigt, ni är en liten hund som är gamer. Som också är... Vad kan man göra för twist? Kan den få vara... Kan den vara emot Ronaldo? Ja, okej. Emot Ronaldo. Okej. Och är det här liksom... Vad har den här hunden för liksom... karaktärsdrag. Och vad är det för hund också? Ja, är det en stor hund, liten hund? Det är en liten chihuahua. Chihuahua tror jag att de är stora. Mm. Alltså de har ju lite, chihuahua skäller ju som fan och jiddrar med hundar. Mm. Så det är en kaxig, person där, antar jag då. Mm, en kaxig person. Som, exakt. Okej, okay, så en chihuahua som är gamer, som är emot Cristiano Ronaldo. Exakt. Och som är kaxig. Mm. Okej, okay, vill du att jag börjar? Varsågod. Åh, vänta! Hörru, din jävla noob! Vad håller du på med? Vad håller du på med? Släng av din jävla noob! Du spelar som Ronaldo! Sämst! Förstår du? Jag är den bästa spelaren! Jävla noob, kolla det här! Headshot! Headshot, headshot! Vem tror du att du headshot? Headshot! Vem tror du den enda som kan göra det här bättre än mig? Är ingen alls! Du spelar som Ronaldo, din jävla gamla gubbe! Som en jävla rottweiler med ett ben! Du går runt i cirklar! Som Ronaldo på plan! Du är gammal och förlängad, jävla tolt! Varför blev det där hunden från Kina? Men chihuahua. Gå som en rått med enbet i cirklar. Det är applåd här. Det är applåd. Det är, det är svårt att toppa. Det där är det sjukaste jag hört. Okej, okay, jag är en hund, en liten chihuahua som är gamer och som inte gillar Ronaldo. Jag är en kille här med stämmer för. Okej, okay, bra. Och mitt namn är Rocky. Ja, just det. Jag vet inte vad var ditt namn? Rocky. Rocky. Du, din är i gymnasiet tills nyår. Nu kommer jag. Tills nyår. Okej. Jag försöker bara föreställa mig den här hunden i tecknad form. Och jag är liksom animerad och jag går runt och jag är arg på... Hej! Jag är en arg chihuahua! Jag heter Rocky! Och jag hatar Christina! Christian! Han är sämst! Har du sett hans? Han säger hon käften! Jag ska gå hem och spela Karin-Dudy! Karin-Dudy! Jag ska spela Karin-Dudy! Karin-Dudy! Hem och spela Karin-Dudy! Nej, nej, Christian! Så han är sämst! Käften! Vad skulle det vara droger involverat? Jag vet inte om det här kommer bli... Det här kommer bli claimat på YouTube eller vad det är för någonting. Det här är färdan 2015. Jag glömde säga att min chihuahua har crackproblem. Ja. Jag vill varna känsliga tittare i efterhand. Ja. Okej, okay, men nu tycker jag att Berra ska få göra. Nej, som är chihuahua och men gamer kan, och hatar Cristiano. Nej, men gör någonting annat. Okej, okej, okej. Jag, okay, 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 men, alltså, jag, okay. Jag älskar att din första line var, jag är en arg chihuahua. Han blev chihuahua, men jag kan inte som här grejer. Okej. Du är en brittisk bulldog. Brittisk bulldog? Ja, som heter, fan du, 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 som heter Frank. Ja, du har den i käkarna. Okej. Okay. Så du har de här käkarna, va? Som är en... du är chef för en budfirma. En budfirma? Mm, som har liksom hundar som är ute på bud. Och du har haft problem med den här mexikanska chihuahuan. den slirar lite grann. Och den kommer in på kontoret nu. Och så måste du liksom tala den till rätta. För den har käkat lite för mycket hundgodis, om jag förstår vad jag menar.
och liksom, den är lite ettrig, så du måste liksom sätta den på plats och liksom, nu du tror på den här hunden. Du är alltså våra karaktärs chef. Ja, alltså, jag är chef till den här hunden som kommer in som en bar. Ännu bättre, nej, de är en cop duo, de har varit undercover. Och du är deras chef som har lackat ur på att de har sprängt ett hunddagis. För nu är alla de här valparna hunddagis. Det här börjar bli inception för mig. Vänta, vänta. Jag det enda du behöver koll på, du är en brittisk bulldog, polischef, hund. Ja. Och du ska skälla ut det är också varje sån film någonsin. Ja. Där är så här med Vin Diesel. Ja. Men vänta, jag är en hund som är polischef. Ja, och vi är de här arroganta. Så jag har ingenting med budgetfirman att göra. Nej, vi skiter det här blir för rörigt. Ja, okay. Vill du ha förtydligande? Ja, okay. Vi två, vi är poliser. Hundpoliser. Ja. Aces, men vi är stökiga. Ja, men vi är bra på det vi gör, men nu vi har skämt ut. Tänk dig det så här, i actionfilmer, när det är så här car chase och byggnaden sprängs. Ja. Och sen de kommer in på kontoret och chefen är skitarg. Han bara, du, 13 pers dog. Han bara, but I catch the bad guy. Ja, exactly. Den scenen, fast vi är hundar. Ja. Och nu har vi sprängt ett hunddagis. Exakt. Och massa valpar dog. Nej, nej, de dog inte, det blir för mörkt. Okay. Massa valpar var nära på att råka illa ut. Exakt. Det var risky business och inte värt den risken vi tog. Exakt. Och du är arg på oss. Sätt oss på plats. Och jag ska spela bulldog. Ja. Tänk dig tecknad film. Det här är tecknad film. Men hur fan ska jag göra det här? Ja, men du går in och kan hjälpa mig. Jag vet inte vad han har. Nej, men kolla. Jag ska coacha dig. Ja, coacha mig nu då. Ja. Okay. Så du har en bulldog, right? Och den är jättestora käkar. Så rullar fram. Jag hör Leif GW Persson. Ja, men fram med käkarna. Ja, men det är för att ni har andra problem. Ja, men bara du tar fram käken och förändrar hur det låter när du pratar. Ja. Vi kommer in på polisstationen. Du ska själv, vi har precis gjort kaos. It's a scene. Action. Action. Och jag är arg på er. Ja. Action. Okej. Okay. Okej, grabbar. Vet ni varför jag anställde er från första början? Det var jag trodde med. Jag vet att ni har det innerst inne, ha. Men hur ska jag kunna försvara det här för ledningen? Vad ska jag säga till Magdalena? När hon undrar, vad fan, de har sprängt halva hunddagiset. Va? Jag kan inte backa upp för er hur länge som helst, grabbar. Och jag är trött. Jag är extremt trött på att behöva ställa upp den här sörjan gång på gång. Det kommer bli ändringar här. Jag kommer dela på er. Mina damer och herrar, Torsten Flink. Nej, Torsten! Du var så långt med mina förväntningar. Ja, jag kravlade så här. Bro, han var bättre än oss båda. Ja, skitbra. Du börjar trevlig börja, sen hittar du rollen. Vad är det? Nästa gång du behöver en hund som är kvällsmänniska, ring mig. Du glömde bara säga att den här polisstationen är på Södermalm. Ja, och Berro också när du vill träffa. Jag vet inte hur jag ska göra, så bara... Okej. Calm down the Oscars, calm down, it's yours. It's yours. Ah, shit, det känns så ont i mina kögar. Ja, ah, ska gå hem och vet du det, spela bulldog på heltid. Ja, du kommer stå hemma. Jag har en fråga. För du är insatt och du har Yeezys på dig. Kanye West, han har ballat. Det finns många skor där ute. Ja. Men sen finns det Yeezys. På nyår det finns Yeezys. Det finns ju vissa, de har du mycket Yeezys och andra skor också, men Yeezys specifikt. Jag har jättemånga, massa olika skor. Ja. Jag köper skor efter outfit. Men har du mycket Yeezys? Nej, inte mer än några andra skulle jag säga. Okej, okay, men har du mer än fyra par Yeezys? Bryt. Har jag fått betalt för det här? Har jag fått betalt? Nej, det har jag inte. Nej, jag har inte mer än en par. Jag har flera par skor. För jag är en sneakerhead. Ja, men... Kanye har ju ballat ur nu. Det ja. Jag läste en snubbe, han satte eld på Yeezys värde 15 000 dollar för att han bara, fuck det här. Vad har du för tankar och funderingar? Jag tycker att det var intressant att Kanye, alltså nummer ett så här, jag tror nummer ett med Kanye är att jag tror på riktigt att han är en briljant idiot. Alltså han är jätteduktig men också enormt dum i en olycklig kombination. Ja men tyvärr. Nej, alltså, men jag hörde. Jag förstår vad jag menar. Alltså om jag tar liksom hans första singel Through the Wire. Ikoniskt. Ja, du vet, han kom direkt från sjukhus och man skrev, I'm gonna record a rap song. Och bara, that's stupid. Och så gjorde han det och det blev succé. Så att hans dumhet har gått från klarhet till klarhet till klarhet. Men nu har hans dumhet hunnit ifatt honom. Och när han säger då i en intervju, så här, listen mate,
I can say anything. I can even, you know, say something. Nej, vänta, nu var det Jay-Z för någon anledning. How is your boy? Yeah, well, what happened was... Nej, men att han kan till och med sitta i en intervju och säga... Yeah, well, you know, I can say stuff about Adidas and they still have to keep me. Han sa ju det, att säga, de kan inte släppa mig Adidas. Och då är det så här, hade du googlat ett varv så skulle du veta att Adidas är ett tyst varumärke. Och Tyskland får all... Alltså, de, alltså ingen har släppt det. Ingen har släppt andra världskriget. Nobody's over that shit. Jag kan tänka mig att det är någon, du vet, CEO... Han kallar honom Hansel för att skydda hans identitet. There's a house, everything going with Kanye. Och de är så här, well, Kanye. Well, it seems like Kanye said that he can say anything about the Jews. And we will not drop him. Han bara, what? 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 Did he say that they killed him? That is a click of coffin. That is crazy. No. No. Take him off the payroll. Instant tag. Take him away. Cancel him. We will not. We have never. We love Jewish people. In, not historically, of course. But now. Now the Germans. Let it go. Jesus, these blacks. How can we say that? I don't know. Never mind. No more Kanye, please. We can find a new one. No more Kanye. Så du tror att han gick till Piers Morgan och Lex Fridman och alla som han gick till intervjuer till och sa konstiga saker? Och han trodde att nej, Adidas kommer inte droppa. Nej, men jag tror Kanye, jag tror på riktigt, för jag såg också någon intervju när man säger, nu när han bad om ursäkt för allt, typ för första. Han säger, jag ber om ursäkt. Du vet, så här, när jag sa, I'm gonna go DEFCON 3 on the Jews. Då han också säger, what is it that happens when it's DEFCON 3? Och alla andra säger, vi vet, men vad tror du? Vad tror du att det betyder? Och då förklarar Kanye, han bara, that's what they have in the States. När det är en säkerhetsnivå, att man kan gå från så terror. För det var väl det han sa, I'm gonna go DEFCON 3 on the Jews. Ja, och att han bara, och då menar jag att så DEFCON 3 är ju så här, nu är ett allvarligt läge, vi har ett fullt skydd. Och han bara, that was what I meant. Inte att jag ska attackera på något sätt, utan att säga, jag ska skydda dem i största möjliga mån. Och när jag sa liksom att min advokat, min affärspartner är judiska, är det för att jag tycker att det är något positivt. Och man bara, yeah, but nobody else understood that. Så jag tror liksom, jag tror på riktigt att så här, tyvärr så är han också att, så här, låt oss inte glömma att han mår inte bra. Nej, det är det. Han mår verkligen inte bra. Och att, så här, jag tycker Chappelle snackar om det jättebriljant och smart. Liksom när han på snack om så här, SNL-öppningen. Att, så här, i slutändan så mår han inte bra. Och att, så här, man måste kunna ta hänsyn till att, så här, vet du vad, du kanske behöver, liksom, han kanske behöver hjälp först och främst. Mer än något annat än att vi alla ska sitta där. Och på något sätt så här, gotta oss åt hans fall. För att det är väl det som jag kan tycka någonstans. Just det här lite... obehagliga i det, att så här, vi hyllar honom så länge som han ger oss det vi vill ha. Men sekunderna slutar leverera det, då är det så här, fuck that dude liksom. Men det sjukaste var ju siffrorna i det här, för att Adidas droppade honom. Var det så här miljardkontrakt? Jo. Alltså han gick från billionaire till not billionaire efter de droppade honom, för så mycket pengar i det. Då det säljs så jävla mycket Yeezys. Och andra skor också. Men det var ju också att det är så stor procent av Adidas intäkter som är just Yeezys. Som gör att Adidas ska ju så här behålla Yeezys fast utan Kanye. Som är deras plan. För att vi snackar miljarder att dollar. Att de ska behålla varumärket. Ja, att de ska fortsätta sälja exakt de här skorna du har på fötterna. Men är det Adidas liksom, märke? Det är Adidas. Måste vi sluta? Kan ni sluta peka på mig och säga Adidas? Är det här Adidas? De är exakt de. Sluta peka på mig och säga Adidas. Kodjo Attor från våra pass. Eller är de från, vet du det, Galne Gunnar som fanns förr? Ja! Ullared. Det är Galne Gunnar. Galne Gunnar. Ja, jag står för Galne Gunnar. Vi kallar dem Galne Gunnars skor. Men okej, de här Galne Gunnars skorna, är det Kanye West modell? Ja, är det är Kanye West som har designat för Adidas. Och det här är rätt, alltså, mitt första par Yeezys köpte jag av en snubbe som heter Daniel. Jag hatar Daniel. Och jag ska förklara varför. Okay. Daniel, han visste inte vad Yeezys var. Mm. Okay, vi jobbade som telefonförsäljare tillsammans. Jag hade precis fått upp ögonen på hela den här sneaker-grejen. Och vi sitter med varsin dator. Och han bara, jag sitter i sån kö på Adidas hemsida för att komma in för att köpa de här skorna. Pirate Blacks. Och han bara, vad gör du så här? Jag bara, nej, men jag ska försöka få de här skorna så här, folk köper dem och typ säljer dem fett dyrt och jag vill ha dem för att ha på mig dem. Så jag vill verkligen ha dem så här, så jag sitter i kö så här. Han bara, okej, jag sätter mig också i kö. Han sätter sig också i kö i datorn bredvid mig. När Knema, han får dem. I storlek 43. Jag har storlek 44. Flex. Han säljer dem till mig. De här kostar 1200 spänn eller vad fan de kostar retail. Han säljer dem till mig för 6,5. Nej. Och en iPad. Ooh. Så han och kunde en iPad, du la in den sådär bara. Ja, som en snack. Nej, han pippade mig så hårt.
Jag drömmer om det här än idag. Och jag har kvar dem. Det är hål i dem. För de är en storlek för små. Men jag hade dem ändå. Men jag måste säga en grej. Det lät galet när du sa att det var för 65. Tills du sa att det gick en iPad. Du bara, det gick en MacBook Air också. Man bara, okej, det lät billigt. Nej, och det, hade jag haft de här skorna idag och inte använt dem. Hade du haft dem i en låda? Är det så sånt värde? Alltså de här skorna. Jag går ju på Spybar med mina kicks. Det här är Off-White Jordan med Virgil. Är det kicks? Virgil Abloh, exakt. Hade jag tagit hand om de här, då hade de varit värda jättemycket pengar idag. Alltså typ 60 lax. Men eftersom att jag inte tar hand om dem, för att jag köper dem retail för att jag känner folk. Varför heter det kicks? Är det skata skor? Är det kick? Nej, kicks. Det är slang för skor. Okej. Jag försöker vara lite... Det är för att man sparkar. Men kontentan är såhär, jag tar inte hand om dem, så de är helt värdelösa. Men det är såhär, grejen med Yeezys är såhär att i början så var de helt omöjliga att få tag i, så alla ville ha dem och alla kände sig hade dem. Och nu är det inte lika svårt att få tag i och de säljer dem. Och det är typ, typ en av deras mest sålda skor. Menar du att de här galna gunna skorna, vi hade kunnat sålt dem för 50 om man inte hade använt dem idag? Inte just de här, men vissa varianter vissa. Av dem. Men jag tror också att om man har köpt ett par Yeezys i det här fallet. Och det är de sista som han har designat. Då finns det ett värde där. Ja. Även om Adidas fortsätter så kommer det finnas ett andrahandsvärde på att få de sista. För jag tror att det är också någon sån här weird... Alltså så här, tyvärr känns det också som att Kanye är ju någonstans nu i en plats där... Sen missförstår mig rätt, men det känns också som att så här, man skulle ju inte blivit jättechockad om man hittades på ett hotellrum. Förstår du vad jag menar? Ja, ja, ja. Att just nu är det sånt mörker som man håller på följer av att... Så här, Är han så djupt ner i skiten? Ja. Jag har dålig koll på. Och har varit länge. Ja. Alltså sen han var på Sway in the morning. Bara, you ain't got the answers. Alltså länge det har varit rörigt. Ja, men det är en lång väg från college drop här. Alltså. En jävla lång väg. Alltså. Också så han, det var ju typ, han är barn med Kim Kardashian. Mm. Och sen så gjorde de slut. Hon började dejta Pete Davidson, som är en komiker. Fast vad? Fast, alltså, så här. Inte för att vara sån, men. Om du liksom mot alla odds lyckades få ihop det med Kim Kardashian, all right? Du dribblar bort den här bollen. Och hon går sen och dejtar en snubbe som jag ändå måste säga, objektivt sett, är ful. Mm. Skulle inte det jobba jobbigt för ens självförtroende? Nej, det skulle bara, hon har tappat det här. Ja, men förstår du? Fast det är ju det som, det är första tanken. Ja. Men så ser de att hon håller på och hånglar och hon säger, oh my god, this dude. Och då blir de såhär, man bara, men he's ugly, but he's got to have something, alltså, right? Alltså, this dude can't miss. Vet du vem han dejtar nu? Ja, Kate Beckinsale har han dejtat. Nej, men han nu, den senaste. Nej, vem är det? Vad fan heter hon, världens snyggaste tjej, modell? Emily Wojciechowski, eller vad fan hon heter. Ja, henne också nu. Ja, nu. Och alla i kommentarerna bara, how does he do it? Ja. We can't let him get away with it. Han får alla gäris. Ja, men han får... Och han är ett bevis på att det sitter inte i utseendet för oss fula människor som får sköna. Men är det inte så att han liksom, han har byggt ett bra, vad ska man säga, han har byggt ett bra varumärke kring sig själv. Så att då blir det så att folk bara, shit, när han singer, vi måste ta han direkt. Ja, men jag tror att alla blir nyfikna. Att de blir såhär, vad fan är det för något mer den här snubben? Och så det tar man dem ett tag och säger, nej, he was just fucking crazy. Så går de vidare och hittar nästa. Jag tror alla de här på den nivån, de har ju sina åkommor. Liksom, ja, men jag tror att det var det, att Kanye, när han är i en mörk plats och så ser de såhär, också, att hon har dejtat Kanye och sen går över till Pete, att det är såhär, typ så långt ifrån varandra man kan komma. Mm. Jag gillar Pete. Jo, men jag tror också att det är på samma sätt som såhär, om du har ett ex, och missförstå mig rätt nu, men jag tror att om du har ett ex, du har en tjej, och så helt plötsligt börjar dejta en basketspelare, och man inte är 2-10, då blir man såhär, så du gillar långa killar hela tiden. Men det som var... Oh, you wanted these tall fellas? Okay, I hear you. Alltså såhär, förstår du? Sen det plötsligt börjar men vad är värst då? Att dejta en tjej som tidigare har dejtat ett NBA-proffs, eller dejta en tjej som sen går och dejtar ett NBA-proffs? Är ett moment, men tror ni att de här personerna gör så här, shit, hon träffar honom som är mer kändare än mig, att det blir alltså det hade jag inte dejtat en tjej som har dejtat en med proffs, då hade jag bara varit rädd att det var som att kasta banan i Grand Canyon. Är det en konstig grej att säga? Nej, det är helt normalt. Det är det vi alla tänkte, men ingen sa. Kasta banan i Grand Canyon. Jag vet inte hur du gör det, när du gör det. Jag vet inte var du kastar i saker och ting. I Grand Canyon kastar du banan och bara... Han tog det här, Candy Crush. Men det här kommer jag tänka på, hörni. En gång när dejtar en tjej. Vem är The Mountain, förlåt? Game of Thrones. Ja. Såhär, men vadå, jag tänker också att jag tänker såhär, säg att Beyoncé och Jay-Z, det är också någon tanke jag haft. Jag älskar min fru och vill lyckligt gifta. Ja. Men men såhär, okej. Okay. Ja, disclaimer. Ja, fast jag bara en. Vänta till din nej, jag tänker att det måste vara weird att dejta
någon som har dejtat någon som är fett känd. Förstår ni? Ja. Alltså säg att du skulle träffa Beyoncé. Åh jävlar! Jesus Christ! Ah, sorry, är det där ett barn? Det är hans fru. Nej! Det kan inte vara hans fru. Men grejen är så här. Det är hans fru. Alla som ser det, alla som ser dem komma gående så här. Alla tänker på samma sak. Ja. Hur ser det ut när de här har romantis? Ja. Jag tänker snarare, hur ser det ut om man skulle ge en pedofil anabola steroider och dra ut honom på höjden? Alltså det ser helt sjukt. Hur ser det ut om pedofilmans värsta barndröm? Ja. Det är han! Men han står där ute på dagis! Eller han mördare eller vad? Nej, det är han från Game of Thrones! Och skådis. Okej, okay, ja. Ah. Nej, skådis är väl att ta i. Han är världens största man, eller världens starkaste man, och det är det han gör. Mm. Det är hans insats. Han spelade berget i Titanic som båten och Didi. Ja, exakt. Han spelade en karaktär. Ja, han har en roll. Ja, men alltså, jag kan alla hans repliker i Game of Thrones. Exakt. Thank you very much. Can you do it one more time from the top? Okay. But this time, Daenerys has just come in. You found out that she is alive after thinking she's actually dead. How do you react? This man is amazing. Yeah. You are amazing, sir. Thank you so much. I am touching your breast. It's just so far up. It's strange. I've never touched a breathless. Gud, alltså han är ju... enorm. Hur lång är han? Han är störst. Oh my god! Alltså också, förlåt. Men det måste ju vara jobbigt att vara alltså så där gigantisk. Men Shaquille O'Neal också en pytte liten fru. Ja, den bilden jag har sett. Skriv Shaquille O'Neal plus wife. Men grejen att alltså, han skulle... Men vem ser en sån snubbe och säger yeah? Yeah! Kan du utveckla? Nej men alltså grejen att, hur funkar det rent? Alltså hur får man ens ihop det när det är sådana skillnader? Alltså menar du liksom fysiskt? Alltså det var du som sa, men ja nu när jag ändå är inne på det. Hur får man ihop det fysiskt? Alltså kolla här. Bro, men... det är one and a half men, vad är det här? Vad är det här för någonting? Det här är som att han har hämtat den från BB, alltså förstår du, i size. Ja, men det blir som alla de här enorma snubbarna som träffar, jag vet inte hur lång hon är, hon kanske inte vet, 1,85 eller? Kanske alltså, hur lång är Shaquille O'Neal? Han är 2,15 eller någonting. 2,15? Men för mig, typ, Yao Ming är väl också en sån här basketspelare som de tog typ en kvinnlig japansk basketspelare. Nu vet jag inte om det här stämmer eller inte. Nej. Men att de tog en kvinnlig japansk basketspelare och en manlig japansk basketspelare och sa vi ska ha en jättelång. Och så blev han jättelång och nu spelar han basketspelare. Alltså det är sjukt. Alltså, jag har träffat Dennis Rodman. Mm. Dennis Rodman, han är stor. Alltså hans händer var som två pizzakartonger. Ja. Så det, jag, vad är det du vill komma med det här, Anne, som han spänner? Ja, alltså, jag vet inte vad den här talkshowen är på väg någonstans. Jag menar bara, alltså, det är så här, alltså, man ser en bild på Shaquille O'Neal så här, han är större än vad du förväntar dig. Det är det jag försöker komma till. Vad menar du? Det är ingen som tror att han inte kommer vara större än vad han är på den här bilden. Jo, nej, ja. När du träffar honom, du kollar på honom nu, du tror du förstår hur stor han är. Tills du träffar honom och du bara, aha. You know what, Shaq? You're actually a lot bigger than I thought. Men är det bara jag som tänker så här, typ hans kavaj, den måste ju kosta dubbelt så mycket, för förstår du hur mycket tyg de måste använda för att de gör ens den här kavajen? Jag tror också att han har råd, eller? Ja. Nej, men jag menar bara så här, om han går på, han går in på MQ, och så finns det små, medium, triple XL. Han går inte in på XL. Jag tänker bara så här, det kanske bara jag som tänker på de här grejerna, men det är så här, det krävs ju, alltså, när du är så där stor, det är så mycket komplexa grejer som måste anpassas efter det hela tiden. Du är så fin som tänker på sådana här saker. Ja, tänk på miljö. är det du skulle säga till Shaq? You know what, that's about Shaq. Jag bara klimat... You pay double for the suit? Nej, jag bara klimat i bo. You best bring all the rest. Men, det är där någonstans vi kommer avrunda. På den bananen i Grand Canyon så kommer vi avrunda. Dagens avsnitt av Sveriges enda talkshow, då är vi igång. Kodjo, vad har du att se fram emot framöver? Utöver att skriva vad, skrika vad du märker. Jag tar avstånd från allt som jag har sagt där. Precis allt. Jag ber om ursäkt som alla som tittar. I'm sorry, jag står inte för någonting. Och det jag tar med mig det är att Anis, Dennis Rodman och Grand Canyon frug. Jag vet inte hur de här historierna går upp, men det är någonting. Jag också, för de som håller på och castar för röstroller, så här har vi en del. Ja, exakt. Bärre är redan. Behöver du låt som Torsten Flink? Ja, han är klar. Och det var väl det. Kodjo, tack för att du kom. Tack för att jag fick komma. Och du får komma tillbaka, tycker jag. Jag tycker vi ska jag bara gå nu och så kommer jag efter texten? Vi ska hitta ett nytt koncept. Kvällspass.
Asspasset ska den heta. Jag ska inte börja jobba här. Alltså. Barack Obama, vi jobbar 22:30 alltså, fram till mina. Ja, men det är sent för mig, men jag kan göra det. Ja. Jag är arbetslös. Du måste men jag tycker vi borde ha Kodjo en gång var per säsong. Ja, det här är lite så återkommande. Han säger det nu, så ses vi igen om 3 år. Kodjo, jag har en grej. Ring mig! Jag har ditt nummer, jag vet. Jag ringer dig. Prenumerera på kanalen, tryck på ringklockan om du lyssnar på Spotify och sånt. Gör det man kan göra där. Tack så mycket Jonte, tack så mycket Islander, tack Robin, tack Sara, tack Berus, tack Kodjo, tack Anis. Och vi ses igen nästa vecka. Tack Shack och förlåt. Shack och Dennis Rodman. Vi skämtar om allt man har. Snabba. Jok. Okej, vi ses. Puss och kram, hej.